heter Erik och jag ska önska ursäkt. Vi börjar uppifrån. Jag har The Eye Barrens. Bra, tycker jag då. Och sen har jag The Eye Soft Grips. Väldigt nice. Och sen har jag ett Mafia Bar. Väldigt skönt och så. Sen har jag en Mad Clamp. Helt okej. Okay. Och sen har jag en Mad Headset. Sen har jag ett Klingon Deck. Jävligt nice. Och sen har jag en bland CNS V2 gaffel. Och sen har jag Faisen Raven Oil Slick Hjul. Den är jävligt nice också. Sen har jag en Scooter Store Grip Tape. Och det var min skutcheck.